Hejsan, i dagens video kommer jag att visa hur jag gjorde den här kawaii-inspirerade nageldesignen med enhörningar. Så jag tycker att vi sätter igång. Så det första jag gör är att jag målar på ett baslack på alla naglar för att skydda dem. Och efter det målar jag ett lager med vitt nagellack på alla naglar. Och jag kommer att skriva vilka nagellack jag använder här nedanför videon. Och sen är den här videon i ett samarbete med Nicole Diary. Så jag kommer att använda en stämpelplatta från den webbshoppen. Och då använder jag den här som har massa fina enhörningsmönster på. Och om ni vill kan ni använda min rabattkod för att få 20% rabatt i deras webbshop om ni vill handla någonting därifrån. Så det första jag gör är att jag tar bort den blåa plasten som är på stämpelplattan. För om man har kvar den så kommer inte plattan att fungera. Och efter det tar jag ett svart stämpellack och målar det på det mönster jag valt. Och efter det tar jag en skrapa och skrapar bort det överflödiga lacket. Och sen trycker jag bara en stämpel mot mönstret. Och efter det så tar jag loss den här själva stämpeldynan från stämpeln. Så att det ska vara lite mer behändigt. Och sen så börjar jag fylla i alla mönster med färg. Och då använde jag olika nagellacksfärger. Och jag använde färger som skimrar för att jag tyckte att det skulle passa bra till den här designen. Så då fyller jag bara i manarna på alla enhörningar så att de blir färgglada och fina. Och jag gör alla manar i två färger. Det syns inte jättebra nu när jag gör det så här, men det syns sen när jag lägger på det på nageln. Sen när jag har målat alla manar så målar jag ett lager med vitt nagellack över enhörningarna. Man kan använda genomskinligt också eller något annat om man vill ha en annan bakgrund. Och sen när det lagret har torkat så börjar jag försiktigt pilla bort det från den här stämpeldynan. Och då använder jag en träpinne som är liksom platt på ena sidan så att det ska gå lätt att komma under. Men man kan också försöka med en pincett. Och man får vara försiktig så att man inte råkar göra sönder den. Och sen när man har fått loss den tillräckligt mycket så kan man börja dra i den lite försiktigt så att den inte dras sönder. Så sen när man har fått loss hela biten så kommer den att se ut ungefär så här. Och då är det bara sen att måla på ett lager med vitt nagellack igen på den andra nageln. Eller genomskinligt om man vill använda det istället som lim. Och sen så är det bara att trycka fast den här dekalen som vi då har gjort på det. Och sen använder jag en tops för att släta ut den över nageln så att det inte ska vara massa luftbubblor. Och jag använder en tops för att det är lättare, den är liksom mjukare och det blir inga fingeravtryck som det skulle bli om man använder fingret. Och sen tar jag samma träpinne som jag använde förut och trycker försiktigt runt nagelbanden så att det överflödiga ska lossna. Så man får trycka nära nagelbanden riktigt hårt så att det liksom spricker. Och sen är det bara att ta en pincett eller använda sina fingrar och plocka bort de bitarna som man har fått loss. Sen tar jag en nagelsax och klipper bort den biten som är utanför nageln så att det ska bli lite mindre. Och efter det tar jag en pensel som jag har doppat i nagellacksborttagningsmedel och drar med den runt nagelbanden så att man ska få bort det som är allra närmast så att det ska bli snyggare. Och jag petar också med den som längst ut på tippen av nageln för att som limma fast det som har struckit ut så att man får det snyggt och fint och jämnt. Och efter det avslutar jag med ett överlack för att designen ska bli glansig och för att den ska hålla längre. På mina andra naglar så kommer jag att lägga diamanter och då målar jag först ett nagellack med vitt lack och sen ännu ett lager med vitt. Och innan det övre lagret med vitt nagellack hunnit torka så plockar jag upp diamanterna och trycker fast dem i nagellacket som då fortfarande är blött så att de fastnar. Och jag plockar upp mina diamanter med en genomskinlig läpppenna, men man kan också använda till exempel en eyeliner och det är väldigt smidigt, men man kan också försöka använda en pincett eller en tandpetare som man har doppat i vatten. Och jag lägger mina diamanter som i en liten halvmåneform längs ena kanten på nageln. Och ja, man får helt enkelt plocka dit diamanter i det mönster man vill ha och vilka storlekar och vilka färger man vill ha tills man tycker att det är snyggt. Och alla mina diamanter är från Born Pretty Store och jag har faktiskt en rabattkod där också, fast den här videon inte är i samarbete med dem. Men jag skriver den rabattkoden nere i beskrivningen också. Och sen när jag satt fast alla diamanter så är det bara att lägga på ett överlack så att de verkligen ska fastna och för att få hela designen jämn och fin och hålla länge.
Så här gjorde jag alltså den här kavajdesignen. Och jag tycker att verkligen att den blev så himla söt. Och jag kan inte sluta titta på mina naglar, för jag har dem faktiskt fortfarande på nu när jag spelar in den här. Jag brukar inte ha dem på, för att det brukar ta jättelänge innan jag redigerar videorna. Men nu har jag dem kvar och jag kan typ inte sluta titta på dem. Så ja, det var allt för den här videon. Hej då!